Hej och välkommen till min kanal som heter Växthobby lägenhet. I den här videon har jag tänkt jag skulle, som jag pratade om i förra videon, tänkte jag plantera en hjärtan på tråd. Jag glömde bort vad den heter. Hjärtan på tråd, den står här. Jag ställde in den i skafferiet för att den skulle synas på. Den har blivit lite solstressad så att den har fått, nej, jag börjar med den här. Titta, den här var den planterad i, men den dog efter flera år. Och jag har undersökt hur den var planterad. Det var så här att ni ser hålen där. Det här är ju som en tekanna, så att man kan ju ha i te och så kan man ju sila ute och så stannar jord och allt det där. Så det viktiga är ju att det är hål där för pipen. Och det var mycket lekakulor i den. Så nu har jag också gjort i ordning lekakulor och jag tänkte hälla i dem. Jag har sköljt upp dem, tvättat dem och gjort dem ganska rena. Ja, i videon tänker jag också klippa den här, om jag hinner. Det är ju den här tricolor. Och så tänkte jag visa ett verktyg jag har hittat som är så bra. I slutet av videon en skruvdragare som är, alltså, jag köpte ju en fel grej från början. Men så gick jag och bytte den. Jag köpte ju världens klumpigaste gammaldagsa grej. Men nu har jag köpt en jättebra skruvdragare. Jag ska visa det i slutet på videon. Om jag hinner ut. Oj, Jesus. Jag vet ju inte hur detta går. Men i alla fall. Lekakulor är det i nu här. Och som sagt. Det ska vara hål där i för pipen. Så att när man häller ut överskottsvattnet. Så far det bort. Så får man inte. Ja. Så får man bort vattnet. Sen är ju. Den här. Den lilla söta. Jag har haft ett par styckna i fönstret. Som har hängt. Och den här är riktigt, riktigt solstressad. Så den är väldigt röd och fin. Och bladen. Den är, ja, jag vet inte. Ni ser, den har blommat. Och den har fått såna här näringskulor. På lianerna. Ni ser de där kulorna. Det är ju såna här näringsgrejer. Jag tror att den här är den silvriga sorten. Och nu vet inte jag om det är samma kruka. Men här står det ju Ceropegia Marlies. Jag tror, jag är ganska säker på att detta är en silversorten. Jag har ju då tre olika. Jag är ju växtsamlare och då vill man ju gärna ha tre olika av samma familj liksom. Så har jag blivit. Men det är ju inte hela världen om de. Jag försöker ju gardera mig och ta sticklingar. Så att om någon inte klarar sig. Så har jag i alla fall sorten kvar. Nu ska vi se här. Jag har tänkt att jag måste fylla i jord. Ja. Jag sätter tillbaka den hit in. Syns den på? Hoppas. Jag vill ju att den ska synas. Den var jättefin den. Men jag har tyvärr inte kvar någon perlit just nu. Så jag har tagit en jordblandning. Det ska ju vara egentligen kaktusjord. Så jag blandade ut jorden med bark. För jag har bara vanlig jord. Vanlig. Och så lägger jag det här nu in i. Ja, det ser man kanske. Jag lägger in det här i runden liksom. Fyller på där inne så att det är färsk jord där inne i själva runden där. Det gör väl inget att jag inte syns så bra. Men jag kan ju böja ner mig lite sådär ifall det är viktigt att man ska synas. Så, nu tror jag att det kan bli bra det där. Och så försöker jag trycka in jorden lite. Så får vi se vad som händer här. Och den här Ceropegia, alltså hjärtan på tråden, är ju så fin alltså.
Den ska ju ha inte så stark näring i jorden. Nu ska jag ta upp roten här. Och titta här ska ni se. Ser ni att det kommer... Ser ni att det är lite rotstumpar där? Oj, jag har gått 5 minuter. Jag ska snabba mig här. Åh, vad fin det var. Titta, så fin rot. Oj, oj, oj. Jättefin rot. Den här har verkligen varit ett söderfönster. Men haft då en plåt ytterkruka och hängt. Och sen har det varit lekakulor i botten på den här plåtkrukan. Så att om jag övervattnar så rinner det ner till lekakulorna. Och då är det inte så farligt. Men jag känner att den är tung. Den här ska inte vattnas. Nu ska jag se att jag, nu ska jag vilja stoppa ner den här. Ja, det går ju inte. Det går ju inte. Den är ju för stor. Ja. Operation sönderbrytning. Den här är ju så känslig om man skadar rötterna. Alltså, den har ju så spröda rötter. Den är ju en känslig sak, den här. Men bara jag får ner den så ska det... Ja, det är ju så. Bara jag får ner den i... Nej, jag får nog ta bort en bit. Jag får nog ta bort lite i här nere. Men på vinst och förlust. Om den nu inte klarar sig så får jag ju ta det. Ja. Ser ni att jag tar bort. Jag ska stänga den här. Den här behöver jag inte ha upp nu. Nu ska vi se här. Jag stoppar in lite mer jord på kanterna här. Så. Och så ner här med den här då. Och så vill jag ju ha lite plats så att jag vattnar. Men visst, man kan ju vattna genom pipen också och fylla på underifrån. Och så sen låta det vara en stund och dra åt sig. Och så kan man låta hälla bort överskottet sen. Så. Tänkte jag skulle skölja bort lite smuts. Lite vatten bara så här. Det är lite jord som har kommit. Och sen tänkte jag göra så här som den förra. Som den var. Den som jag fick. Då var det liksom lindat. Nu lindar jag in kabeln också. Det här ljud. Alltså finns det ingen trådlös sån här? Jag måste åka och leta en sån här trådlös sån. För den, jag trasslar in mig alltid i den sladden. Så här då. Jag tycker den var lite annorlunda. Och jag tycker den var fin så här. Och sen var det en sån här nål i den då när jag... Så. Och så lite putsa upp den och så ställa den här då. Vad roligt. Så blev det. Men det var den här då. Sen får man ju tvätta upp och göra fint. Men jag vill ju hinna. Och 10 minuter. Jag vet inte... Ja, vad ska jag... Tiden går så fort så jag hinner ju inte göra det jag ska. Jag hade ju tänkt klippa den här. Den. Men... Jag tänker bara frisera den och klippa den
Alltså den här ska ju inte stå här nere då. Var ställer jag den så att den syns? Den syns ju inte där heller. Ja, jag ställer undan den. Jag har ju... De här har jag ju... De slänger jag. Och den här står ju i en skärvattnande. Det här är ju en trikolor då. Och jag har inte, den är inte så grön. Det är inte så mycket gröna, grönt i den. Men de här tänker jag ju försöka spara. De här som har fått lite... Oj, de här tänker jag ju ta sticklingar då. Spar jag de som lossnar. Men jag klipper av här friskt. Jag klipper av rubbet. Än vad det är. Man måste ju vara lite effektiv. Frisering på gång här. Nu har ju jag förstått att det här krispiga, det blir det när man gödslar. Alltså såna här tydligen... De här ska inte ha så mycket gödning. För då får de här krispiga bladen. Det är ju så här man vill ha den färgen man vill få fram. Och med solen så har ju den här växt något otroligt. Jag kommer att kasta allt det här nu. Jag håller på att frakta bort till grovsoporna eller till återvinningscentralen. Och då kan man slänga de här trädgårdsavfall, går det som. Så då packar jag i plastsäckar och så fraktar jag iväg i bilen. Och tömmer där. Jag måste bara se att den fortsätter att spela. Men så här då, nu gör jag inget mer med den här. Det gick ju fortare än vad jag trodde. Och så får den väl vara kvar. Den här då. Och det här det. Jag vet, en del tar ju sticklingar på de här. Men alltså jag ska väl kanske ta några sådana här sticklingar. Och då spar jag de här som har tydliga tre färger då. Den är ju fin på undersidan, är den ju jättefin. Och som sagt, den blir mycket, mycket finare i bild. Så de här rosa ska jag väl spara då. De gröna kommer jag att gallra bort då. Prunar heter det visst. Jo, om ni är kvar någon. Det går att klicka fram. Jag köpte sånt här verktyg. Jag är så glad. Jag ska ju dra upp skruvarna på balkongen. Och då... Åkte jag till Clas Ohlson och köpte, inget negativt om dem, jag tycker de är bra. Men jag köpte en jättestor apparat som man skulle ladda batterierna till och det var jättekrångligt. Och det var en skruvdragare. Och sen visade det sig att alla skruvdragare kan man ordna att den går bakåt. För jag ska ju dra ur, jag ska ha en skruvutdragare. Så då hittade jag den här. Jättebra. Gratis reklam. Kom ihåg det. Jag är inte sponsrad och tänker inte söka heller. För det måste man betala skatt på, så det är ingenting att stå efter. Tycker ju jag då. I alla fall så. Titta. Man laddar som ett. Precis som man laddar sin mobil. Och det är jag ju van med. Och den andra skulle man ladda värsta klumpiga batteriet med. Det var rena stenåldern. Och den här. Jättesmart. Här har man ju då grejerna. De här mejslarna. Så de sitter för allting i denna lilla. Det måste vara en kvinna som har uppfunnit den här. Det säger jag bara. Jo, och sen hittar jag så här också. Att det går ju en knapp som gör att den går bakåt. Och en knapp gör att den går framåt. Så. Och dessutom, det här tänkte jag, vad är det där för någonting? Press, ser ni? Press. Och till slut förstod jag. Press och vrid. Så här. Titta vilka grejer. Ifall att man måste... Det här är ju ingenting för er som är hantverkare. Men för mig tyckte jag det här var jättesmart och jättebra. Man trycker ner där och sen ändrar man läget. Den här är en supergrej för alla tjejer. Skaffa den. Och jag tror den bara kostar en hundralapp eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Men det var ju inte en 700-800 som den andra klumpedumpen kostade. Och jag fick ju lämna igen den på Clas Ohlson. Och det här är Jula. Mycket bra grej. Mycket bra grej. Alltså jag är så imponerad.
Så jag måste ju få visa det. Och det är ju inte för att göra reklam för den, utan det är enbart för att tipsa er tjejer, er kvinnor, er gamla tanter som jag då. Man kan greja själv. Förut har man ju kanske lejt någon gubbe som har gjort det här då. Men ett litet verktyg bara. Det var väl smart. Och som, titta där, man trycker in där och vrider bara. Så får man, kommer man åt bättre där man måste, om det är konstiga grejer. Så nu ska jag skruva loss. Dra ut skruvarna ur det här trätrallen som är skruvad fast på min balkong. Det var innan jag flyttade in här så var det det. Men den här videon handlade om hjärtan på tråd planterad i... Jag hoppas jag YouTube fryser den här bilden här. Så att hjärtan på tråd planterad i en kaffepanna. Och så plonar jag trikolor. Titta, jag slänger allt det här. Den blir kvar. Det här blir kvar. Så. Fortsätt med en trevlig här söndag nu. Och sätt en tumme upp. Och prenumerera, glöm inte bort det. Och ha en trevlig vecka som kommer sen då. Hej då, hej då, hej då, hej då. Åh, ska jag ramla den här nu? Jag måste göra. Jag kan inte stänga kameran om jag inte får med plasthandskar.